Det var lite extra häftigt. Varför gör du inte det? Varför titulerar du inte det? Jag tycker jag passar bättre som tränare för mina hästar och har valt att använt kuskar. Inte jag riktigt har känt det trygga i det att hästarna kan leverera och så. Då har jag valt bort det hela och sen stämde det till jättebra. Och faktum så är det faktiskt en jag behöver tacka här ikväll och det ska nog alla tycka att, jag vet inte riktigt hur jag ska säga, men den enda som har pushat mig vad det gäller löpkörning så är det faktiskt Hildfrid. Och ja, jag tycker att... Stor kille. Ja, det är en stor kille och jag ringde många gånger till Jim och sa, kan du köra den? Ja, fan, kan du köra själv? Du kan köra själv, sa han. Och bara vråla på morgonen när man ringde och frågade om man kunde köra. Nej, kör själv, det går nog lika bra. Och ja, han har nog gjort att jag... Absolut den största anledningen är att jag står här, för han tyckte att man, ja, tränar man hästen, då ska man köra den själv också. Och det är stort tack till Jim att han pushar på mig. Det är fint sagt. Vi tänker allt som oftast på Jim. Fritzel är så verkligen, och en kille med otroligt stor pondus, vi tänker på honom. Du, är det många som höjer på ögonbrynen när du nu för tiden sätter över styrpinnen och låter andra sitta upp och sådär? Är det många som blir förvånade över det? Ja, det är väl en massa olika kommentarer om vem som ska köra hästarna och si och så. Och ja, men jag kör hästarna men jag tycker jag kan tillföra hästarna någonting och jag byter bort, ofta bort. Och sen en sån häst som gav mig den absolut största segern det året som var, det var ju Superlight alltså. För jag bad han, jag visste att hästen skulle lämna mitt stall med den starten och jag var... extremt oenig med ägarna i framtida, hans framtida liv och jag tyckte att de gjorde fel. Så bad jag hästen om att ge mig, ja vi stod, ja sista veckan var rätt så häftig. För jag liksom laddade för att vinna det sista loppet och sen när jag vann liksom att det kändes som ett samspel mellan ja, häst och mig och vi hade kamperat upp 11 säsonger och så fick vi vinna och sen fick ägarna skriva sista kapitlet själva och jag fick ett fint kapitel. Är det Moas du har varit med? Ja, det var det Moas jag har varit med tanke på att han gav mig så extremt mycket som tränare och kusk. Jag hade klivit av han en gång och sagt att andra skulle köra. Men sen började jag vinna lopp med han igen och ja, sen satt jag kvar och vi fick tillsammans vara med om allt det häftiga. Liksom, då tycker man att det är kul att vara både kusk och tränare. Ja, ah, det är härligt att höra. Ömsesidigt gillande och det premieras också. Årets körsten! Ja, det är otroligt grejer. Det är så många priser men så väl förtjänt. Jörgen Westholm alltså en gång bort till fotografering som årets körsten den där gången. Och han är lite förvånad sen så här. Men ja, han tänker nog resultatmässigt hela vägen ut.